God morgon, fredag den 13. Jag är så lycklig och det är november. Ja, november. Klockan har slagit 7:51. Behöver inte vara så. Fast jag vill ändå vara så på pricken som möjligt, men sekunderna skiter vi. Här är fucked up ute. Så jag måste fixa med detta idag. När jag kommer hem. Jag ska ju ner till jobb idag. Jag tycker att det blir lite orättvist med ljuset på telefonen. När jag filmar. Nu blir det ju ljus. Kaffe. Mjölk. Och sen blir det bara marmelad. Bara marmelad. Nej, smör och marmelad. Det är det enda jag kommer att äta nu. Sen ska jag äta gröt sen. Jag tänkte att jag ska fixa med diskmaskinen och dittan och datan och bla bla bla. Men nej, jag var uppe vid 6. Ja, jag var i sängen vid 6-tiden igen. Så jag var tidigare uppe faktiskt. Och sen la jag mig näsan emot väggen som jag brukar göra. Jag tycker det är jätteskönt för en sidoliggare. Och tar på mig teckena, alla tecken, och måste ha somnat till igen. Så när klockan ringer, klockan 7:30, jag liksom ska upp igen. Alltså, men sen pingar jag till i duschen och sen när jag börjar ta på mig liksom, bara, jag ska jobba idag. Fredag den 13:e, mamma. Bara för att det är fredag den 13:e så är det positivt med det här corona-skiten nere på jobb. De fick inte provsvaren igår efter 12. Så nu får vi se om de får provsvaren idag efter 12. Och så får vi se vad som händer. Eller provsvaren, inte blodprov. Nej, provsvaren. Ja, precis. Och så ska jag ska göra köttfärs idag, höll på att säga. Men laga köttfärs idag. Så det ska också bli lite så. Jag köpte extra mycket svamp nu förra helgen. Och det har fasiken landat sig. Shit, precis. För, alltså shit på fritt vad det har landat sig. Alltså gud. Och på söndag. Det är slutas mot att jag ska träna på söndag. Det var så när jag skulle gå ner och träna idag. Men det var rätt skönt att lägga sig ner också. Och det var skönt att jag kunde somna om. Men på söndag. Det lutar mot det. Det ska bli riktigt. Det ska också bli skönt. För att i och med att jag vaknar igen då. Så att jag kan ändå gå och lägga mig och vila igen. Så som nu efter frukosten. Ska jag göra det igen. För detta får tas sen. Det får bli en belastning. Men jag får ta liksom. Jag får äta mellan när jag kommer hem. Och det kommer bli som vanligt. En kanelbulle och en lussekatt. Och det ska tinas upp. Jag vet inte om jag ska mikra. Jag är lite osäker där. För att jag kan inte äta dem för de blir för varma. Så jag tror nog att jag bara tar dem som de är. Och då får det bli lite torrt istället. Men hela det är att jag inte kan äta dem när de är varma. Om jag då låter dem svana lite så blir de ju stentorra. Alltså liksom de blir jättekonstiga. Så, men det ska, jag ska ta fram köttfärs sen. Och jag ska ta fram mellanmål till när jag kommer hem. Och så ska jag ta hem mina grejer. Det ska bli så jäkla skönt. Ses under dagen. Hej! Hemma. Nyduschen. Deluxe. Det behövdes. Jag får ta med mina glasögon för de immar igen. För jag är så varm nu. Inte för att jag är sjuk. För jag blev det bara. Nej, jag ska förklara. Jag gick ner till mitt jobb. Jag var ju så övertaggad och liksom äntligen för jag pratar om jag ser folk. Jag har varit hemma nu och jag kände liksom att jag vill inte vara hemma längre. Vill inte. Den är tom. Det är därför den står ute. Och är det något mer som syns? Där är någonting där. Men ja, det är den. Men den får synas. Så. Går upp i gatan. Det går lite på hur man ser på det. Men jag går upp på gatan till den stora huvudgatan.
Och från den stora huvudgatan, från den ena trottoaren till den andra, är där en skola, en låg- och högstadieskola, om jag vill minnas rätt. Det är i alla fall högstadie. Och när jag gick nu, vad var hon, 10-11? Alltså de störde sig så mycket. Jag hade hjärtat i halsgropen flertal gånger. De skulle springa ut på gatan och vara coola helt enkelt inför sina kompisar. De filmade också med mobiler och surfplattor, för de får det genom skolan. Alltså jag kände liksom bara så... Alltså det är inte bara liksom roligt i situationen, alltså för oss som ser det bredvid. Jag vågar inte gå fram och prata med förstånd med dem, för de var mellan 15 och 20 stycken. Och i den åldern kan man vara rätt uppkäftig, och jag hade inte kunnat klara av det. De hade brutit ner mig totalt. Alltså seriöst, jag hade inte klarat av det. Jag hade liksom varit jätteledsen, och de hade verkligen alltså skadat mig psykiskt. Seriöst. Jag hörde faktiskt att det var någon som stannade. Jag vet inte om det var en personbil, för jag vände inte mig om. Men jag hörde att det var, ville ha till mans röst, som liksom, vad är det ni höll på med? Alltså liksom så ifrån. Och då kunde jag liksom då, oh, gud vad skönt. Alltså det händer något. Någon vågar säga ifrån. Jag hade också velat göra det. Men som sagt, de var för många. Helt enkelt. Jag vet inte om jag hade gjort det om de hade varit 4-5 stycken. Men ja. Men när det är vissa situationer. Man är feg. Man är fruktansvärt feg. Och helst man är själv. Också. Om jag hade varit med någon, så hade man kanske i alla fall varit 2 stycken. Och kunnat bli lite större. Alltså liksom vuxnare på något sätt. Men i alla fall när jag då kommer över övergångsstället, så måste jag stanna och ta mig min jacka naturligtvis. Går sista biten till jobb, och ingen står och väntar utanför utav oss deltagare som börjar 11:00. Jag blev lite så, shit, är jag sen? Alltså, de blev inte redan inslutta liksom. Jag får plinga på plingan. Inga konstigheter. Och så kommer där en av dem jag tycker bäst om av personal. Jaha, du var ändå med att komma. Men här är ingen utav personalen. Alla har valt att vara hemma. Ja. Så nej, jag behövde ta mig i kragen, för jag har inte varit ute på hela veckan. Jag har inte fått prata med någon. Jag behövde ändå hämta hem mina grejer från skåpet. Så det var liksom 2 flugor i en smäll. Och sen behöver jag pengarna från en daglig verksamhet. Så liksom, jag kunde liksom inte... Alltså liksom så. Ja. Och jag... Det står inte. Jag tycker att de är... slöa med att jag vill ha mer instruktioner om att ni får habben om ni väljer att stanna hemma. Alltså liksom, ja. Ja, jag vet inte. Eller så är det bara min hjärna som inte fattar bara. Man kunde ha ingenting och frågat. Men som sagt, jag ville ha min perm, jag ville ha min tygväska. Jag har fått det, det är här hemma. Jag kan andas ut nu. Jag fick pratat lite också. Förlåt, då blev jag ju bort. 11:45. Och jag var hemma 11:30. Så det har gått väldigt fort. Jag pratar nu väldigt länge nu också. Men jag fick prata av mig där nere i alla fall. För de, den som öppnade till mig målade precis där vid ingången. Så jag stod en bit ifrån och vi pratade både om pandemin och hur vi kommer att göra med daglig verksamhet och hur det kommer att se ut i framtiden. Alltså liksom så. Och nu efter 12 någon gång så kommer vi få ett meddelande igen. Hur det kommer att se ut från och med på måndag helt enkelt. Och då får jag ju inte stänga verksamheten som de har gjort nu i 5 månader. Så vi får se lite. Och i och med att vädret är som det är. Det regnar nu när jag gick hem igen. 2011 någonting.
och tackade för att jag fick prata lite, för det är så jäkla ensamt här hemma. Jag pratar väldigt mycket med mig själv, som jag pratar med er till, alltså seriöst. Så jag vet inte om jag har det jag vill säga till er, hinner jag säga till mig själv, så vet jag inte om jag har sagt det till er, alltså som information liksom. Ja, det är lite rörigt, men så är det i alla fall. Det är bara 2 veckor kvar, plus en dag jag ska jobba, i och med att jag bara jobbar, eller hur många dagar blir det? 3, 6, 7 dagar totalt. Så en vecka blir det för mig. Jag ska jobba utdraget på 3 veckor. I och med att den sista är på en tisdag. Och där på söndagen är det första advent. Alltså det är sjukt. Det är sjukt. Oh my god. Jädan. Men i alla fall. Så. Fredag den 13, jag var helt överlycklig i morse att det var fredag den 13. Många hatar denna dagen på grund av situationen. Och man kan ju säga att det blev ju verkligen ett plattfall. Jag har ju inte ramlat om cool så, men på grund av att ingen ville vara på DV. Och jag vill inte sitta själv i ett rum när jag vill ha sällskap. Det hade ju så varit lite så idiotiskt kanske. Och ingen hade kunnat jobba med mig heller, för att de hade ju andra planer när det inte fanns någon deltagare. Så att, men ja, nej. Det var ändå tur i oturen. Men jag kom ut. Jag fick hämta mina grejer. Jag har fått prata av mig. Nu ska jag ställa mig och fixa i mitt helvetes kök. Deluxe. Jag ska koka mer kaffe, för jag är jättekaffesugen. Och så ska jag småplocka här, jag ska kasta sopor, jag ska alltså liksom så, och lyssna på podd. Det ska jag faktiskt göra. Jag har ju redan ätit lunch, jag är fortfarande mätt, klockan är alldeles strax 12 som sagt. Så att jag vet inte om det blir fika klockan 1 eller om det blir fika klockan närmare 2. Vi får se lite, men jag glömde ju ta fram. Så jag får ta fram dig nu, en dusse katt och en kanelbulle om det finns kvar. Och jag ska köpa fler dusse katter imorgon. Och jag ska göra inköp sista också. Och till det ena till det andra när det gäller jobb. Jag vet inte, jag fick för mig det igår. Sa det också till min personal, antingen var det igår eller vad det var så att. Det kan faktiskt bli så att vi måste, alla vi måste gå med munskydd de timmarna vi är där. Och jag vet inte om jag kommer att kunna klara av det med min astma. Jag har aldrig haft munskydd. Jag har aldrig provat det, men jag har ju varit inne på att köpa det nu till helgen för att skydda mig själv. Så liksom, ja det, jag vet inte. Det är svårt det där. Men i alla fall, jag vill komma igång här. Jag är rätt taggad över att fixa audiona här. Utan nu faktiskt, jag är det. Konstigt nog är jag det. Så jag vill bara starta nu innan jag säkrar ihop allt för mycket. Och sen vet jag inte vad som händer. Men jag känns som att jag vill läsa min bok. För att jag kom igång med den igår. Men sen allting, kanske allting sen igår ju. Det ser ni. Har ni ju redan sett förhoppningsvis. Men ja, tack för den här pratstunden. Alltså det behövs verkligen ventileras nu. Jag känner att jag börjar bli knäpp i huvudet mer än vanligt. Att man inte, jag träffar ju bara mamma i vanliga fall. Nu träffar jag ju pappa för 2 söndagar. Men vi har inte pratat sedan dess. Alltså seriöst. Seriöst. Men i alla fall, vi ses. Senare så får vi se vad som har hänt och hoppas på att det har blivit bra här ute. Ni får ingen före och efterbild på köket. Jag skäms över situationen, så att nej, jag kan inte, det går inte. Men i alla fall, snart måste jag nysa. Prosit. Jävlar. Nu är klockan 12. Nu ska jag dricka. Och det passar jättebra också för jag är ganska törstig. Nej, inte en gång till. Herregud. Vi ses under dagen. Hej, ursäkta mitt hår. Men det är ju som det är. Jag ska ju tvätta det på söndag. Hade jag tänkt mig.
Klockan är 2 alldeles strax. Alltså det är det sjukaste. Jag avslutar ju prata med er strax innan 12. Så jag är på i 2 timmar. I köket. Alltså det är så skönt. Det är så skönt. Jag, om nu daglig verksamhet, mitt jobb då, hade varit öppet, så hade jag ju varit hemma nu. Även om jag hade käkat mellanmålet nu direkt. Eller om jag hade bara fokuserat på arbetsbänken och diskmaskinen. Nu har jag liksom fixat med bordet, fixat med mina stekjärn, ja, diskbänken, diskhovarna och vad heter det, spisen, alltså. Och jag har tagit det lugnt. Jag har tagit det så jäkla lugnt. Jag har lyssnat på podd, som jag sa. Jag tänkte, det var någon podd jag påbörjade om jag vet inte, alltså jag kollade på en youtuber som typ rekommenderar att lyssna, men hon var lite skeptisk till det här som försiggör sig i den här podden, och det är i 8 delar som, alltså jag är tyvärr ledsen, jag vet inte vad den heter, jag kan inte uttala det, ni kommer inte höra vad jag säger ens en gång. Jag är tyvärr jätteledsen, tyvärr. Men i alla fall, det har varit väldigt obehagligt att lyssna på det här. Jag är väldigt mottaglig. Jag tycker om det här med spooky. Alltså jag, det spökar ju här hemma. Det har inte hänt någonting mer än att där vid soffan som jag har pratat om tidigare, att där är någon som är precis där jag sitter. Antingen sitter människan på mig, eller spöket, förlåt. Eller så står de bara precis där jag... Alltså jag känner att det är jättekallt, konstigt kallt. Det känns inte så alltid. Alltså nej. Det kommer alltid en viss tidpunkt. Det är det som är så fräckt. Och jag tycker det är sjukt fräckt. Ja, jag tycker det. Nu ska 2 minuter över och min klocka kopplades bort från min telefon, så den vibrerar inte längre, så att jag får gå in på appen och fixa och mecka lite, och det var fel klocka också. Där skulle vi ha den. I alla fall, jag ska äta min muffins, höll jag på att säga, men kanelbulle och lussekatt. Jag kommer inte mikra, som sagt, jag ska prova att se hur det är, då har varit ute i 2 timmar ju så. Och jag tog ut köttfärsen också. Ska jag ha någon köttfärs också då? Det ska jag faktiskt göra. I will do that. Nu ska jag sitta och titta på något på YouTube. Jag tror att det blir Bianca Ingrosso. Och bara njuta av att jag har ett köksbord, jag har ett kök. Jag kanske kan köra igång diskmaskinen idag. Eller så gör jag det imorgon. Ja. Vad jag njuter nu. Alltså seriöst, jag njuter jättemycket. För att annars hade jag fått börja nu och göra det här. Jag hade ju gått tidigare idag. Oavsett, jag hade ju gått 1:30. Jag är lite inne på att fixa med mina naglar. Nu har det ju slitits bort väldigt, väldigt mycket sen jag började liksom med det här. Och sitta och pilla lite med det faktiskt. Jag har faktiskt en mörk grön här. Men sen vill jag måla naglarna nere på jobb. Så är det lite så. Jag vill inte ta på detta nu och sen ta bara av det till på måndag liksom. Så är det inte så. De har fått nya färger i nagellack. Och jag har inte inspekterat dem ännu. Och jag ska faktiskt ge en nagellack till dem där nere som jag inte använder. Så kan vi utnyttja det där. Och det är 10 kronor. Herregud, det kan jag stå ut med. Och de är så tacksamma över att jag ger sådana grejer. Så ligger det till helt enkelt. Jag börjar få mina naglar tillbaka äntligen. Jag har saknat dem så mycket, men jag har faktiskt slarvat med att dricka. Om ni vill ha långa naglar, drick mycket vatten. Alltså kranvatten nu alltså. För mig funkar det. Det kanske inte funkar dock för alla. Men det funkar superbra för mig. För jag har börjat dricka mycket vatten igen. För jag har som sagt slarvat väldigt mycket. Och nu börjar de komma tillbaka.
Trivs ju bättre med långa naglar faktiskt just nu. Och jag kan ju inte köpa långa naglar eller sådana köpta naglar. Utöver vad jag har köpt. Klisternaglar. Men jag kan inte göra sådana när man går ner till en salong. Jag kan tyvärr inte göra det. Jag har inte råd med det. Man prioriterar. Jag sa det. Vem sa jag det till? Det är så roligt att se hur man har prioriterat pengar förr. Man fick ju inte så mycket pengar från daglig verksamhet innan. De har ju höjt pengar. Och då tog jag DV-pengen, eller jobbpengen. Alltså det är lite, förlåt att jag gör det rörigt. Det är inte meningen. Men, och tog det till naglar helt enkelt. Utnyttjade den situationen, för då fick jag 500 kronor i månaden. Och då tog jag till det, du fick lite pengar över så jag kunde äta mellanmål också ute med de pengarna. Eller så åkte jag bara hem och sparade dem. Och sen gick tiden och så vet jag inte varför jag slutade med det egentligen. Och så hade jag boendestödjare och hon hade jag i början, hade jag nu henne varenda vecka vi har det till. Vi tränade ju på att jag skulle bli självständig med att handla och lite så här. Vi drack väldigt mycket på Express House och det gick ju pengar där. Alltså mer än 500 spänn per månad gick åt till att fika. Och det var inte hennes val, det var mitt val. Nu får jag prioritera. Fika, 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 fika. Sen ska jag fixa med mina nails. Så, 10 i 3. Jag har fixat naglarna. Inte världens snyggaste dock. Men jag testade något. Nej, jag förstörde naglarna. Höll på sig. Men jag har inte torkat det riktigt än. Jag var för snabb som vanligt. Men jag har ju det här stärkningsmedlet. För att kunna ha mina långa naglar. Det är fel innehåll i denna burken, men eller i denna grejen. Och denna som jag håller i var så jäkla bra, men det var ju utgående produkt. Så om det är så att ni vill ha en stärkande produkt till naglar så rekommenderar jag den. Det är lite svårt att se, hoppas att ni ser där. Den kommer från H&M. När jag köpte denna, och det är rätt länge sedan nu, för den är rätt dryg, den är riktigt bra faktiskt. Och så målar jag om dem en gång i veckan. Nu kan det bli, jag ska hålla det till nästa helg. Och gå inte torsdag, fredag, in på söndag. Men, vad tänker jag? När jag köpte den sist så kostade 120 kronor. Så den är jättedyr. Men den är ju bra. Den gör ju sitt liksom. Jag kan ju inte säga att den... Jag har köpt någon annan på H&M också innan. Som egentligen var 3 steg. Men de köptes som singlar. Och de tyckte jag var jättebra. För att den 3-stegsgrejen... Nej, det var inte riktigt jag. Jag ville bara ha starkare naglar. Jag ville ha det skimrigt. Så ligger det till. Klockan är som sagt 10:03 någonting. Jag har fixat med appen till min klocka. För den gick ur funktion. Jag är skitnöjd över mitt kök. Nu egentligen kan jag få sätta mig i min soffa. Sen jag kom hem efter jobbet, hörde jag på att säga. Men jag börjar bli lite nödig också. Och när jag väl fixar med naglarna ska jag ju inte gå upp toa. Och jag kan inte gå upp toa än heller på grund av situation. För det har ju inte torkat riktigt än. Så jag får hålla mig. Jag ska sätta på fläkten för här kallt inne. Så. Strömbrytare på det. Har det överallt. Utom här i hallen har haft. För den har jag fått ta, den strömbrytaren. Till någon annanstans. För en annan strömbrytare gick sönder någon annanstans. Så jag måste köpa en ny. Så har haft strömbrytare i köket. Ja. Och där är ju barnlås på spisen som jag använder som strömbrytare. Där på kaffekokaren. Den stänger jag av. Vad säger jag? Jag stänger av sig själv. Alltså den stänger av sig själv. Vad ska jag säga?
Ja men gud vad svårt det blev. Nej men alltså den klickar ifrån när den är färdig, när den har kokt färdigt liksom efter en liten stund. Så, men jag tänkte ta min bok. Jag fastnade ju som F igår. Nej men jag fastnade ju igår i boken. Och när jag hade precis kommit, alltså ta en liten stund för mig att komma igång med läsningen och komma igång att komma in i den. Och precis när jag hade kommit in i den så skulle jag ju träna, gå i trapporna här i hemma i huset. Ingen har klagat än. Så det är nog rätt chill. Och som sagt, ingen var hemma. Och ja, jävlar, så har jag inte berättat. Så har jag det, annars upprepar jag mig. Men en gång för mycket, en gång för lite. Det är vi stängt på måndag. Jo, men det har jag berättat va? Innan, när jag skulle fika där vid 2. För en timme sedan. Men ja, alltså det är sjukt. Nu är klockan 3. nej men alltså, jag blir lite så. Jag förstår situationen i helheten på ett eller annat sätt. Men ändå så, de får ju inte stänga daglig verksamhet egentligen. Men de väntar ju på provsvaren när det gäller situationen. Och det har ju blivit krångel en gång i samma situation. Alltså liksom, när de gjorde vad heter det? Testet. Hur de nu har gjort har jag inte frågat om. Jag ska säga om jag kommer ihåg det till på onsdag. I och med att jag är lediga på fredag. Vi är lediga på måndag. Jag är ledig på tisdag. Och jag jobbar på onsdag där. Så ska jag faktiskt fråga hur det gick till. För jag har ju hört att man ska sticka in en längre tops av något slag. Långt in i näsan. Eller långt ner i halsen. Alltså någon... Ja, det var helt sjukt. Åh fy, nej. Jag har inte gjort det. Jag vill inte göra det. Men jag vill fråga hur det har det gått till liksom. Men jag är lite så irriterad. Det är skönt att vara ledig och få pengar ändå. I och med att det är DV som stänger. Jag får pengar idag. Jag får pengar vad säger jag? Fredag hela tiden på måndag. Så liksom, ja. Men jag tror att de kommer att stänga. Alltså året ut. Det är inte lönt att ha det öppet egentligen. Jag går ju på semester ändå den första så I don't care. Men alltså jag bryr mig på ett sätt. För jag vill ju vara hemma. Det är jäkligt skönt. Och då kan jag koncentrera mig på min träning. Och det kommer jag göra ändå. Jag ska träna på söndag. Alltså jag är så taggad. Jag hoppas att den här känslan håller i sig fortfarande. Typ på söndag. Så får vi se. Det är bara 2 dagar kvar. Yes. Jag ska sätta mig med min bok nu. Så ska jag sätta klockan på 4. Så ska jag kanske gå på tur emellan. I och med att jag är nödig. För nu börjar naglarna torka ännu mer. Och laga mat. Jag avslutar faktiskt här. Det blir inte mycket mer nu. Köket är som sagt skit. Alltså. Toppen. Och sen. Vad tänker jag. Alltså jag ska göra någon köttfärs här. Av något slag. Jag ska kasta i det vad jag kan kasta i. Jag ska inte göra soppa. Men jag ska göra någon typ av köttfärs. Och ta i det jag kan ta i. Som sagt. Och göra något. Jag vet inte om jag ska äta mer kolhydrater. För jag har ju ätit 2 bullar typ. En kanelbulle och saffransbullen. Eller lussekatten. Alltså, det är så gott. Alltså jag äter alltid kanelbullen först. Och så sparar jag. Jag vet ju om att jag kommer orka båda 2. Men jag njuter så mycket av lussekatten. Alltså jag först trycker in den in mot näsan. Alltså, och jag har den ända in här. Och bara och tar in saffran. Och bara. Alltså. Oh jädrans. Och den första tuggan på den här lussekatten. Alltså nej. Alltså det är så sexens fine. Eller vad heter det? Vagenda helvetes gången. Alltså det är verkligen så.
himmelriket var. Alltså det är sjukt. Alltså tycker man om kanelbullar, det håller på sig, men nussekatter då eller? Alltså jag är inte mycket för saffran så, men alltså detta är att det har ju eskalerat. Jag har ju lyssnat, inte lyssnat på min junmusik nu på en och en halv vecka, en vecka. Men jag började ju förra månaden. Alltså mitten på förra månaden. Eller förra igen, förlåt. Alltså det är ju sjukt. Alltså är man knäppen. Snart eskalerar det. Börjar lyssna julmusik när under sommarsemestern. Juli, augusti där. Och bara, hallå? Nej men jag avslutar. Och vi ses i... Ja, vi ses väl imorgon som vanligt. Om vi inte gör det så gör vi inte det. Men ja, det snurrar på med uppdateringarna. Och jag pratar och pratar och pratar och pratar. Så liksom, ja. Men jag ska läsa min bok. Ha en bra fredag den 13. Jag säger faktiskt redan nu, fast klockan bara är ett par minuter över 3. Godnatt och sov gott.